Hjärtligt välkomna till Bäst i test, programmet där vi tar trams på blodigt allvar. Och vi har gett ett gäng ganska kreativa personer i uppdrag att utföra en rad ganska enkla uppdrag. Och det har de gjort med blandat resultat. Jag tycker vi tar in våra testpiloter på en gång. I full fart framåt, kvicksilvret Bianca Kronlöf! Direkt ifrån duschen på gymmet, Kodjo Akolor! Direkt från en rask hundpromenad, Pia Johansson! Och mannen som mediterar sig i form, Claes Malmberg! Ja, det här är våra 4 ordinarie testpiloter, men sen har vi en gästtestare med i varje avsnitt också. Och just idag så har vi bjudit in en man som gillar både svett, etikett och uppdrag. Och här kommer han, Kalle Zackari Wahlström! Hej, vad roligt! Hej! Jag tror han har hört att fjäsk lönas i det här programmet. Han har fel. Och här vid min sida och ibland också till min hjälp har vi David Sundin, mina damer och herrar. Tack Babben. Här är en synvilla, eller har ditt skrivbord blivit lite mindre? Nej, det tror jag inte. Då är det nog jag som har blivit lite större bara kanske. Jag vet hur det känns. Hej allihopen! Hej, hjärtligt välkomna. Ni har alltså utsatts här för test efter test och nu ska ni dessutom då få det här bedömt och poängsatt av mig. Hur känns det? Upplever ni att det är? Jag tycker att det har varit en fantastisk upplevelse. Att vara ute i verkligheten och nu i den här studion, inte bara med de här, men framförallt med er. Du Så kallar sa det... han inte innan. Det känns lite skit om Babben innan. Det känns att du har ändrat Skulle aldrig Nej, han skit i min... men i alla fall, Kodjo, du har sagt att du har ingen tävlingsinstinkt alls. Stämmer det verkligen? Ja, det är 100% sant. Jag är en storebror som är 7 år äldre än mig. Så att jag har ju vant mig vid att man kan också vara bäst på att vara sämst. Okej. Ja, det är inte den sämsta drivkraften. Men här sitter ju din motsats. Kalle, du verkar gå all in på det mesta här. Har du gått för mycket all in på någon gång så att du har spräckt det nästan? Alltså, jag tänker tillbaka på testerna så kan jag drabbas av lite skamkänslor så. Att jag gick in kanske för hårt i. Alltså bara som att jag blev besatt av djävulen lite. Tävlingsdjävulen. Vi har tänkt på det, ja. Ja, så om ni kan hjälpa mig med det sen när vi tittar på... Men jag tycker vi sätter igång med det första testet så att ni kan få er första poäng. Och vad är det för ett test? Jo, ni fick ju uppdrag för ett tag sedan att ta med ert mest ovanliga objekt, ett mest ovanliga föremål hit. Babben kommer att betygsätta de här föremålen. Sen är då det fina i kråksången att det här bildar ju då kvällens prispott. Så vinnaren tar med sig alla objekten hem bara. Och de måste man ta med sig hem, kan man tänka på när vi ser vilka det är. Aha. Det är så pass. Och vilka är då dessa föremål? Och det ska vi titta på. Kalle Zackari Wahlströms ovanligaste föremål är, inte helt oväntat, ett träningsredskap. Nämligen hans största kettlebell. Den väger hela 92 kilo. Tungt, Kalle. Tack. Bianca Kronlöf pytsar in en gammal tand i potten. Eftersom ingen annan torde ha just hennes tand måste man ju tillstå att den är ganska ovanlig. Fy! Pia Johansson har valt en garnavskiljare. Den används kanske för att skilja av garn helt enkelt. Härligt, Pia. Ära vare Babben i höjden. Denna har Kodjo Akolor gjort i slöjden. En spegel från den egna kollektionen. Finns bara i en kopia. Slutligen, Claes Malmberg har tagit med sig sin gode vän Lasse Kroners gamla stortånagel. Ovanligt? Ja. Fräscht? Nej, inte särskilt. Fy vad äckligt. Det är inte äckligt det minsta. Men alltså, Claes, jag fattar inte ens varför du har den här nageln. Det är egentligen en tillfällighet att jag har nageln. Ja. Det är nämligen så att Lasse Kronér känner ju många till som en trevlig programledare och även som ibland sångare. Men han är också författare. Han har skrivit alltså en bok som heter 101 goda mackor. Och på jul så äter man julgröt och så får man mandeln. Och då hade vi gjort en sån, jag vet ju inte om detta givetvis, men han sa så att den som hittar något i smörgåsen får behålla det och kommer att bli gift, vilket jag mycket riktigt blev efteråt också. Och då vill jag inte göra mig av med en lång historia, mycket längre historia än vad jag drar nu, men vi måste ju låta er andra prata lite grann också. Så Pia kanske blir gift efter det här om hon vinner? Ja, till exempel. Ja. Jag tror jag avstår. Men Kalle, du skulle ta med ett ovanligt föremål. Jag har en känsla av att det dräller av kettlebells hemma hos dig.
Ja, men inte så stor. Den är ju väldigt ovanlig. Sen känns det också så kul att folk skulle hålla på och bära runt den här på inspelningen. Det har varit Det var väldigt som en practical joke. Jättekul är det, va? Ja. Jag säger så här, jag hittade de här på nätet för 276 spänn och då tillkommer i och för sig porto, vilket är ganska mycket. Men du får 1 poäng för din kettlebell. Är det bra eller dåligt? Det är inte bra. Inte bra. Nej, det är inte bra. Sen har vi din garnavskiljare eller Schrickfingerhut som det heter på tyska. De är inte heller så ovanliga, så du får 2 poäng för den. Men jag tänkte att den här tröjan har jag nämligen stickat på grund av den där garn. Så jag lägger in den i potten. Den här vackra koftan. Ja. Du har inte stickat den där. Åh! Jobbig. Den tog 348 dagar att göra. Okej, men Tack de här vare den byxorna här har jag gjort. ovanliga- Det är något mer som ingår? Ja. Eller? Ja, förlåt. Claes, ditt objekt var väldigt äckligt, men om vi ska vara ärliga, naglar växer ut hela tiden, så i princip kan du skörda Lasse Kronér var 3:e månad och få fram nya naglar, så det var inte speciellt unikt. 3 poäng till dig. Och sen har vi Bianca, lite samma motivation. Du lär ju ha 30 tänder till, så att jag tror inte att det är helt... Du kanske tänker så här, det är en mjölktand. Det är inte sant, det är en vuxentand. Vi är 4 till Bianca. är Men värt en 4. på 5 poäng, Kodjo, ett helt unikt exemplar. Nej, men och tack och lov sluta! för det. Så det är grattis! Ja, då är vi igång. Och David, vad händer nu? Ja, nu har vi avverkat det första testet, så då har jag en liten kul idé att vi fortsätter med det andra testet. Vad tror du om... Jag tycker du är så genomtänkt Ja. idag. Ja, jätteroligt. Ja, vi ska över till vårt Bäst i testhus. Det är där vi utför de flesta av våra tester. Det är vår arena, vår spelplats. Och det är där som vi får se hur det går helt enkelt. Ja. Hej! Hej. Ska jag starta någon klocka eller någonting? Nej, Är du säker? läs. Punktera så många bubblor som möjligt på den här bubbelplasten. Flest punkterade bubblor vinner. Du har 5 minuter på dig att förbereda dig. Och 100 sekunder på dig att punktera. Din tid börjar nu. Shit! Vänta, 100 sekunder. Viktigt att känna till när vi tittar på det här är då alltså det som så här, man har alltså 5 minuter på sig att bara lägga upp strategi och planera och göra det här så bra man bara kan. Och sen då börjar det 100 sekunder då man verkligen kan utföra sin grandiosa plan. Och här har vi Claes en ganska rimlig chans att... Ja. Ja, han har ju chans att sticka upp i topp här nu. Ja. Då tittar vi på det. Får man prova? Ja, du får ju inte smälla någon för då vill du känna lite av känslan. Om den funkar så är den jävligt bra. Jag går ut och ser om jag hittar något där ute. Får ni hänga på. Ja. Bara kolla här nu. Du kan inte prova så mycket heller för du vill inte Hur ska börja... jag veta om det fungerar? Det kan ju vara så att jag börjar ta tiden. Inte förrän det har gått 5 minuter. Ja, om du börjar smälla då är vi igång. Jag fuskar med... Åh jävlar! Nej men den har inte börjat. Jag har inte börjat. Nej men skriv fan ingenting nu. Men det var ju faktiskt en bra idé. Sätta knät. Alltså det finns någonting i det här. Jag vill alltså rulla någonting över men det måste vara tungt nog. Så. Nej, det här är ju totalt värdelöst. Ja, då kör vi igång då. Då är det 100 sekunder. Jag har vunnit så Från och mycket. med nu! Hur mycket är det kvar? Det har gått 30 sekunder. Fan får tinnitus. 10 sekunder kvar. Tiden är ute! Stopp och belägg. Där var jag över också. Jag drar ett till streck här. Försök att komma av den där nu utan att smäll någon mer.
Ja, Claes, för att sammanfatta. Du använder alltså hela den här 5 minuterna till att planera och testa olika metoder. Men i slutändan så la du det ner och hoppades att kroppens tyngd skulle göra jobbet. Och slags selen på bubbelplast kan man säga. Jag är i chock. Jag är i chock och jag vill bli mina barn, min släkt, min familj, Göteborg, Sverige, Europa, EU, även delar av USA. Om ursäkt för denna fadäs. Det tycker jag inte du ska göra, för jag tror det här var ganska effektivt. Eller hur? Hur många bubblor hade han sönder? Jo, det ska vi se här. Claes smällde hela 669 bubblor. Oj, det säger ju inget. Ja, och om man tänker så här, det är 6,6 bubblor i sekunden. Det är ändå ganska imponerande. Men alltså, det är inte så här nu att det är inte säkert att jag kommer sist. Det är nog ganska... Tror du att den här tävlingen går ut på att du kommer sist i alla grejer? Denna dagen är ett liv. Men alltså, ni visar inte mig först nu bara för att sen visa hur bra de andra är. Utan Nej, men de andra vad tror du är alltså själv? möjligtvis Tror du att ännu... någon annan klarar det mer? Om jag tror det? Ja. Jag skulle vilja säga så här, det hoppas jag verkligen. Så skulle jag vilja säga. Men samtidigt, när jag ser mig själv så måste jag säga, det engagemang jag lägger ner när jag väl börjar. Det tror jag inte någon av de här kommer att ha. Så jag tycker vi tittar på Bianca, Pia och Kodjo. Det gör vi. Tillsammans. 2 minuter. Gud! Oh shit! Och du får ju börja tidigare. Nej! Nu! Oj, jag hade sönder massa saker nu! Nej, det här gick inte alls! There's no business like show business. No business at all. La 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 la. Dö, din jävel! Dö! Gud, vad det här var jobbigt! 20 sekunder kvar. Da, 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 da. 2, 1, stopp! Gud, vad jobbigt! Finns det något tester man kan få göra där man bara sitter och tänker? Ja, Bianca, hade du någon plan med det här bordet? Måste Min berätta. vision var så jag bara, det här är tungt. Det var att jag skulle välta den över och sen skulle det låta så här, boom! Och så skulle allt vara helt platt. Så gjorde jag så här. Och så var det en som bara, pax! Och då bara, no! 100 sekunder! Får jag säga en sak, att just nu framstår jag som ganska intelligent. Då kommer resultatet. Bianca spräckte 1289 bubblor. Oj. Pia 1929 bubblor. Och Kodjo, wow, 2460 bubblor. Det finns ingen video när man ser er räkna bubblorna som har spräckts. Alltså räknar ni verkligen bubblorna? Alla de här bubblorna har räknats otroligt noggrant, det kan jag intyga. Vem på redaktionen gjorde det? Nej, det var en praktikant som fick räkna alla dem. Aha. Som har valt att avsluta sin praktik. Ja, det ska stämma. Men vad blir slutställningen då? Ja, slutställningen, nej, vi har en kvar vi ska titta på också. Vi har inte kollat på Kalles. Just det. Och skulle du vilja börja tidigare så går det såklart bra. Ja, får jag ta den här och gå? Ja. Kan inte du springa också, David? Jaha. Jag är beredd. Jag tror jag kan köra i stort sett när som helst. Jag tror jag anar vart det här är på väg någonstans. Jag skulle behöva något som jag kan tända den lite på håll. Du tända eld på den där. Okej, redo. Dina 100 sekunder börjar nu. Vad säger ni nu då? Ja! Otroligt effektivt. Det här funkar ju. Fantastiskt.
Det där var faktiskt imponerande. Och vi vill också hälsa från samlade Sveriges brandkår att prova inte det här hemma. Okej. Men fråga, han smälte ju bubblorna. Han krossade dem inte. Nej. Det gällde att få hål på bubblorna. Med värdighet hörde jag också. Men det såg ju inte det såg ju Alltså som man du skulle kunna tyckte se om sina det där. barn i ögonen efter att Får jag säga programmet en har sak? sänts. Alltså, är det någon gång jag vill förlora en tävling så är det i det här läget. Det här var genialt. Och jag med ödmjukhet säger jag i det här sammanhanget. Tack så mycket, Kalle. Nästa gång vi gör den här tävlingen så gör jag så. Tack, ja, fint. Ja, det ska vi se. Då har det hänt grejer här i och med detta. Smällde jag väl? Förlåt? just det, Ja, jag kan visa exakt hur många du smällde faktiskt. Så här ser bubbelplasten ut numera. Vi kan då... Det är lite, jag bedömer det här som att det var alla bubblorna. Ja. Och vet ni vad? Jag tycker att det här är så pass ovanligt så jag tycker vi sätter in den i potten. Det här är ett ovanligt objekt om något. Det här kan man vinna. Det är jättefint ju. Ja, unikt. Ja, Kalle, du imponerar verkligen stort i inledningen här. Det är lite grann som att se Ingmar Stenmark i Mästarnas mästare. Det är lite förnedring för er andra. Men man undrar ju också, man blir nyfiken på det. Vem är du och var kommer du ifrån och vart är du på väg? Och därför passar det väldigt bra att vi har kommit till punkten mitt i programmet. För där lär vi känna gästen lite bättre och tyvärr så är det då David som har hand om den punkten. Tackar. Varsågod. Ja, Kalle, då ska vi lära känna dig lite bättre. Ja, Vad kul. Hur mås det? bra. Bra. Okej, då är vi igång. Och du gillar ju också att du har en familj också. Ja. Ja. Och som du också gillar att du förser ju dem med värme så att säga. Också. Ja. Jaha. Och det här gör ju du. Ja, hur gör du varmt där hemma? Med ved, okej. Du älskar ved. Jag älskar veden. Ja, Söker ju veden. Ja. Och det här leder oss in på vår nästa punkt som heter Vet du vad? Ja, vad kul. Tack. Berätta om testet nu. Med testet är det som vanligt. Allt som man behöver veta står då i ett brev. Kalle, under din soffa sitter ett brev placerat. Så om du tar fram det så är det dags att utföra nästa test. Du hade kanske kunnat ta den bara med armen, men då fick vi se den här sidan av det. Man skulle lära känna gästen lite bättre i det här segmentet, så det var bra. Ska jag läsa det här eller? Ja. Test 031. Kul för dig, Claes. Ja, tack. Vet du vad David har i fickan? Ni får vardera 15 sekunder på er att palpera nämnda ficka och även ställa maximalt 3 ja- och nej-frågor var. Ni får inte tränga ner i eller ha sönder fickan. Efteråt skriver ni ner er gissning. Er tid börjar när David säger till. Då ska vi se. Palpera kan jag då berätta. Det är att utanpå någonting försöka känna vad det är för någonting. Jag har då ett objekt i min högra ficka här. Okej. Och ni får känna utanpå. Ni får som sagt inte då tränga ner i, ni får inte heller inte välta mig. Ni får 15 sekunder var. Ni får också ställa ja och nej-frågor som jag kommer svara på. Sen går jag vidare. Varje gång vi hör ett ljud så kommer jag gå vidare till nästa. Sen skriver vi ner våra svar. Ett smart grej kan vara att inte ställa frågan, är det en? Om jag säger ja då kommer alla få poäng. Så vill vi inte ha det. Okay. Är ni beredda? Er tid börjar nu. Är det ett vardagligt objekt? Nej. Är det någonting som en myndighet använder? Nej. Är det en brottslig sak? Nej. Det här är alltså ett... Är du aggressiv? Är det något man har hemma? Ja. Är det ett köksföremål? Ja. Är det något som vem som helst skulle veta vad det är? Nej. Du framstår som lite desperat, du vet. Som att du Har inte man det fått- till frukt? Nej. Har man det när man bakar? Nej. Kan man göra sillar på den? Ja. Så var försiktig. Använder man den till lök? Nej. Nej, men sluta
nu! Har jag börjat? Du har börjat. Alltså. Är den i köket? Då har jag frågat. Så den gick. Har det något med ved att göra? Fortfarande. Har det något med ved att göra? Nej. Är det ett preventivmedel? Nej. Tack. Får ni anteckna? Du hittade på det här bara för att hade någon inte skulle kört. ta lite på det, eller hur? Nej, så var det Nej. inte. Utan tävlingen i första hand. Sen var det mer en bonus för dem att de fick ta lite på mig. Halvera är alltså bara ett finare ord för att tafsa. Ja, Ja, så kan man säga. precis så är det. Hur har du tänkt att det här ska betygsättas? Ja, det är inte jag som är det, utan det är du som får betygsätta det här som vanligt. Ja, men ge mig en ledtråd. Ja, jag tänker då kanske så här att 3 poäng kan den få som gissar rätt, om det är någon gissar bäst, gissar närmast. Och sen kanske 2 poäng till om det är någon som har en otroligt bra gissning. Den kanske är helt fel, men den är bra på något sätt. Och sen tycker jag att alla andra får 1 poäng var bara. Generöst. Jag är bjussig på det sättet. Nu är vi nyfikna här. Då skriver ni. Ja. Då... Vänta! Ja. Du var inte så jävla 3, stressad. 2, 1 och... Då vänder vi upp skyltarna. Ja. Och Claes har skrivit ett tidtagarur. Pia har skrivit en äggdelare. Inte att blanda ihop med äggledare. Och en cigarrsnoppare. En Falukorvssnoppare! Som ju alla har hemma. Ja. och en delare. Ja, Delar av vad? nej, men som delar saker. Delar, en Ja, del. så bara, du kan dela folk. Då för att Babben ska göra det här lite enklare så visar jag upp objektet. Det är en äggöppnare, en ägg... Delare! Delare är ganska... Skulle jag säga. Pia, det är Men imponerande. det här är Babben som gör så du tar inte ut någonting i Nej, men förskott jag är ännu. ändå lycklig. Får jag visa glädje i det här programmet? Har man rätt att få vara lycklig? Ja, det har du verkligen. Men hon kan ju inte... Hon hade ju Ta rätt. ner det där fingret. Nu ska Babben ge poäng. Vet ni vad? Jag slänger in den här. Jag slänger in den i prispotten också. Och den här kan man vinna också. Det är jättebra. Okej, Babben. Så här är det. Pia får 3 poäng. Ja. Sen ger jag faktiskt 2 poäng till Kodjo, för jag tyckte det där var väldigt kreativt. Tack. En falukorvssnoppare har man alltid velat haft, men inte ha. Men Så. det finns ju inte i verkligheten. Nej, men det var det visste ju kreativt. inte jag. Och ni andra får 1 poäng var, för Men ni det var kommer att duktiga och ni var Det med. här programmet blir bara... Det är ur... Ja. Och jag vill bara påminna om att hur ni än ligger till nu, det här fantastiska prisbordet är ju verkligen värt att slåss för, som ni vet. Ja, gud ja. Vi har ju till exempel Lasse Kroners tånagel som vi har satt på en piedestal. Och om ni tycker det är obegripligt så kommer det bli mer av den medicinen här i nästa test. En brandman. Tja. Placer. Förlåt, vad sa du? Vad roligt. Hej. Hej, Bianca. Trösti. Är det till mig? Ja. Är det från dig? Ta reda på nedstående information. Från en isländsk brandman. Välkommen till Sverige skulle jag vilja säga då. Hoppas det inte brinner på Island. Pratar du svenska? Nej. Men det där var ju ett nej på svenska. Den med flest korrekta svar vinner. Du har 5 minuter på dig. Din tid börjar nu. Vilket är hans födelsenummer? Do you speak English? Nej. Okej. Alltså uppdraget var att ta reda på information ifrån en islänning som bara pratar isländska. Är det någon av er som pratar isländska? Nej. Så är jag Kodjo. Nej. Nej, men han förstår ju svenskan. Hur lång tid tar det för er att upptäcka att han ju i alla fall fattar svenska? Jag minns inte. Det var så stressigt. Vi talade mest kärlekens språk. Det gjorde spännande ni ju att se. helt rätt i. Men lite borde de alla fatta, för jag menar isländskan och svenskan är ju ganska nära släkt, eller? Ja, gud ja. Det är väldigt, väldigt lätt att förstå. Ja. Vi tar och tittar på hur det gick för Claes, Kalle och Bianca. Vilket datum? 2007. Vad sa du? 2007. 2007. Va? 2007. Va? En gång till. 2007. Alltså, säg det jävligt långsamt. 20 Tutu. och 20. 17 får jag det till. Är det... Nej, jag vet just. Liten bebis. Nej, säg det en gång till. 20. 7. Och den 7. Men det är Tutu då? Vad jobbar din pappa med? Han åkte tölvbot. Vad är det?
Va? Tulvebos. Ja. Om du säger det extremt långsamt. Tölvu. Tulve. Tölvu har vi skau. Hus. Det är sådana som man kan skriva av. Man skriver? Ja. På dator? I en tidning? Tölvu. Författare? Är detta något internetgrej som man borde kunna? Jag kan inget om internet än. Nej, man kan inte keft tölvu där. Keft. Vad är det? Måste jag veta svar? Han är sälja tölvur. Han säljer skrivmaskiner? Nästa. Datorer? Ja. Yes! Vad är din favoriträtt? Säg något svenskt. Nej, pulsa. Ja, korv. Ja. Bara korv. Nej, pulsa med ötlu. Med Med ötlu. potatismos. Nej, ötlu. Ötlu. Bröd? Nästa. Potatis? Med ötlu. Lök? Ja, och lika en ötlu. Ketchup? Ötlu. Sill? Ötlu. Vad fan äter Jag man bara inte korv? pulsa med ötlu. Korv? Jag skriver korv. Vad gör du helst en ledig dag i Reykjavik? Till Farki Nidribai. Bara hänger hemma. Nej, till krackarna med mig. De är knarkarna. Timmen är boen. Den spelar... Ser den gott? Timmen är boen, ja. Men du, det gick ju bra tycker Ja. jag för oss ändå. Bara mye väl. Det var väldigt bra. Tack så mycket. Det är väldigt roligt med isländska därför att man fattar ju inte bättre bara för man ber dem prata långsamt, eller hur? Men jag undrar varför var det ingen som bara bad han och skrev ner när han var född till exempel? Blir man så låst i situationen man bara sitter och försöker få fram det verbalt? Ja! Ja, okej. Jag började ju rita en bebis för att förstå när han var född och så här. Jag fick ju fel i huvudet. Gått ju bara mima. Men nu så här efter då, känner ni någon islänning ni kunde ha ringt? Ja, absolut. Ja. Vi hade ju väldigt lite tid på oss. Ja. Och sen var han väldigt snygg så man drunknade i hans vackra ögon. Och Och då blev jag lite förvirrad. Vi märkte det för du fick plötsligt för dig att det var någon slags tema, eller hur? Ja, Pia trodde att i princip alla svar handlade om vatten. Ja, intressant. Vad är din största tillgång? Atlasjigi vödvarnir. Vödnevatters. Vödvarnir. Att du är bra på att suga vatten. Nej, där är mer. Ja, det handlar om dig. Ja, vödvarnir. Ja. Du är snygg under vatten. Fader, pappa, vad jobbar han med? Han vann i tölvebooth. Han hällde vatten i toaletten. Var det? Nej. Det var hans jobb. Han spolade toaletter. Nej. Vad gör man när man... Kan du visa hur man gör när man tölvar? Nej. Nej. Vad är du rädd för? Sko, mér líkar ekki vel við kóngalar. Lítið dýr sem getur slöpa í gólfinu eða veggjanum eða... Alltså vattnet kan strömma upp, eller? Var skulle du helst vilja resa? Svartfjallaland. Svarta havet? Nej, land. Svarta landet. Svarta land. Timmen är boen. Va? Timmen är boen. Timmen är ute? Ja. Får jag inte fråga något mer? Nej. Jo! Vill du ha mitt telefonnummer? Ja. Varför just vatten, Pia? Nej, men han påminner om min pappa. Pappa var dykare, tror jag. Det var det. Ah, okay. Jag såg någonting väldigt manligt, härligt, faderligt i honom. Fick du telefonnumret? Ja, vi är ett par nu. Vi har flyttat ihop. Jag bor i Reykjavik på hösten. Vi har faktiskt vår brandman i publiken. Trösti, vinkar. Ja, då har vi en tävlande kvar. Och ja, vad tror du, David? Ja, Kodjo använde sin tid lite... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi kan väl titta egentligen, ska jag säga. Ja. Okej. Mm. Vilken är din favoriträtt? Det här är pulsa med ötlu. Ja, det är säkert gott. Vart skulle du helst vilja resa? Svartfjallaland. Sydafrika? Svartvetland? Svartfjallaland. Svartfjallaland. Vi hoppar den. Vilken är din favoritfilm? Nafnet av isländska var Bardaga klubburen. Partneren Kloppraren. Vad handlar den om? Det är såna klubbur. Ja. Så som är där det bergast. Ja. Klubbur där som är bergast. Är det Kloppraren?
Okej, så filmen heter... Bardaga. Klubburinn. Jag vet! Det var därför jag skämdes. Nej, men jag förstår det, Kodjo. Ibland måste man bara ge upp det. Vissa saker går inte att förstå. Ja, men ja. Det var... Vad gav det här i poäng, David? Jo, man får lika många poäng som man fick rätt antal svar på de här då, frågorna. Och då kan vi se att Claes fick 1 poäng. Va? Vi hade ju världens kontent. Jag hade ju rätt på allting. Pia, Kalle och Kodjo fick alla 3 poäng. Och Bianca 4 poäng. Men, Bianca, vad hade du? Det var kommunikation. Kodjo ställde ju inte en enda fråga överhuvudtaget. Skulle man skratta i 5 minuter? Var det gick ut på? Jag förstår att det är stört att jag lyckades skratta mig igenom hela grejen och få bättre betyg än dig. Jag skulle också bli provocerad. Nu visste vi inte alla hans 5 minuter, men han fick fram 3 korrekta svar. Var är vi? Ja, vi är i en tv-studio här på Gärdet. Och, Du vet vad jag menar. vi är framme vid nästa test. Nej, vad är det här? Oj! Vart är kuvertet? Ja, Jävlar! Hur kunde jag ens missa att se det? Jag blev bara så rädd för pilatesbollen. Jag tänkte att jag skulle vara tvungen att träna. Töm badkaret helt på vatten. Den som gör det på kortast tid vinner. Du får inte ta bort bottenpluggen. Du får inte välta, flytta eller skada badkaret. Din tid börjar nu. Ja, det här var ju ganska självförklarande skulle jag vilja säga. Det här vattnet ska alltså inte rinna ner ur badkaret utan rinna upp ur badkaret på något sätt. Och det här går ju på tid. Och här tror jag nästan att tuppkammen växte lite grann på det, Kodjo. Jaha. Kodjo är en av dem som vi ska titta på nu. Först vi tittar på Kodjo, Bianca och Pia. Spännande. Alltså jag kommer ju bli jätteblöt nu. Är ett geni? Ja, enligt vissa. Hallå, får du hjälpa till? Nej, det har jag faktiskt ingen lust med. Mer. Sådär! Ja! Där! Sådär. Vann jag, eller? Bra jobbat. Det är så fåordigt. Bra snack! Jag vet inte, Kodjo. Det verkar som att du miste lite av redskapen i början där. Ja, alltså jag pikade nog under promenaden till verkstadsboden då. Vad pikade du på sätt I energi och engagemang. Och sen allt eftersom så... Du såg ut som att du hade gett upp lite. Ja, men det gjorde jag. Direkt när jag insåg att shit, jag är ju skitdum. Då, Det är aldrig en bra känsla egentligen. men jag är van. Ja. Pia, vad är det med dig och tröjor? Hur många tröjor har du egentligen? Du bara vaskar dem hela tiden. Offrar dem. Alltså det var ju den sista tröjan jag hade. Och jag satsade ju allt. Och så. Och sen stickade du en ny och nu är du av med den. Ja. Någon har en tröja över. Ja, så är det med mig. Men jag Det måste är bli tröjor. väldigt glad ändå. Tack för att du gav oss en gammal hederlig nakenchock. Så vi var tvungna att pixla lite grann där. Men du kan ju som sagt vara alltid sticka en ny här med hjälp av din garn. Och om du vinner tillbaka den då. Hur gick det då, mellan de här 3? Jag kan säga mellan de här 3 så var det otroligt jämnt faktiskt. Det skiljer bara några sekunder mellan de här 3 tiderna. Men vi har ju 2 kvar som vi ska titta på. Vad skönt att vi kommer in på lite väsentligheter äntligen. Ja. Så jag tycker vi tar en titt på våra 2 atleter, Claes och Kalle. Ja, tack. Din tid börjar nu. Jag hade någon lite konstig idé där ett tag, men jag släpper den snart, den här idén. Nej, det ska du.
Det är sjukt lång tid det här ju. Du måste veta andra grejer. Jävlar! Ska vara helt snustort eller? Ja, vattnet ska ju Var ut. vara ut liksom. Det är sjukt kul. Där ja! Det kan ju inte vara någon som har fått helt ut. Det är ju en liter vatten här i. Nej, men en liter vatten. Så. Men nu är Nej, det är mer som... Ja, men jag har ju för fan inget annat att ta upp. Men nu går... Vänta. Där har vi den. Jag måste erkänna, Claes, jag är lite nyfiken. Jag vill alltid lära mig nya saker. Vad var planen, det här med bollen och pluggen? Nej, men alltså, jag minns det inte riktigt så här. Men det Det känns här är som att inte du min hade bild tänkt av att vad du som skulle hände, liksom Babben. suga upp vattnet mer. Ja. Jag Okej. hade tänkt att bollen skulle suga ut vattnet. Ja, vi förstår det. Så jag tänkte åtminstone sen att jag tänkte fel. Det är ju en helt annan sak. Men Det är jag helt tänker. okej. Du tänker Så att- och En applåd för det tycker jag. Ja, tack så mycket. Absolut. Tack. David, kan du berätta lite om slutresultatet? Ja, det var så... Nej, skit i det. Vi kan väl gå vidare och inte berätta slutresultatet. Vi vet ju ändå det. Man behöver inte förlänga den här förnedringen och berätta om ett slutresultat också. Plats var 1 lite till vänlig 4 var det väldigt jämnt. Det skiljer 27 sekunder, Mellan? 1 och 4. Nej, sen kommer det ett litet glapp sen. Den som hade bäst tid var 1.52. Kalle Zackari Wahlström. Ja, kul. Tack för god Men då, sen dröjde det då 6.45 för Claes. 6:45. Nästan 7 minuter, det var du. Men det är samma på den här uppgiften, samma uppgift. Det var samma uppgift ni hade, ja. Ja, samma Men jag badkar, förstår lika mycket vatten. tröttare jag måste vara än de andra då. Ja, som Det är ju som länge. att säga så, jag menar, det finns ju badkarssprint och så finns det badkarsmaraton. Och jag gjorde maraton. Ja. Jag höll på länge. Alltså du sprang 100 meter på en maratontid. Exakt. Ja. Du ska inte vara ledsen, vi är bara glada att du överlevde. Ärligt talat. Kan vi ta oss mer upp nu hur folk ligger till här? Det kan vi absolut göra. Med de här poängen så har vi på en första plats Kodjo. Vi har en delad andra plats, Bianca och Kalle. Och sen Pia strax därefter på 14 poäng. Och sen är det ett litet glapp, ungefär hälften av 14 poäng försvinner. Och då är det 7 kvar och där har vi Claes. Ja, bra. Det är massa kvar, Claes. Det är massa kvar. Tack. Då går vi vidare. Nästa test handlar om dålig täckning. Hoppas vi ska äta någonting. Åh, Åh, oj! nej. Fast vi är båda i relation. Blir det sängkammarfars? Ja, det har vi ju sysslat med. Hej. Halloj! Hej, hej. All right, jag öppnar. Ja, kör. Tanten ska bara ta på sig de här. Är du beredd? Jag är beredd. Bädda den här sängen till hotellstandard medan ni håller varandra i händerna. Testet är genomfört när ni båda ligger på sängen. Snabbaste laget vinner. Er tid börjar nu. Ni måste hålla varandra i händerna. Okej. Lägg ner det på. Har du gjort? Ja. I det här testet så har vi alltså delat upp våra testpiloter i 2 lag. Vi har de erfarna, Claes och Pia, och så de lite mindre erfarna, Kodjo och Bianca. Kalle, också chansen här. Vinnarlaget får nämligen 3 poäng. Men Kalle, du ska gissa vilket lag som du tror vinner. Så du har chansen att få 3 poäng eller 0 poäng. Alltså, vem gör det här snabbast? Är det de erfarna eller de lite mindre erfarna? Vad tror du? De lite mindre erfarna. Du tror de är snabbast? Du sätter dina 3 poäng på dem. Ja, lätt. Är det ditt svar? Ja, men alltså, det känns ju lite taskigt, men ni har ju sett hur det har gått i de andra. Då tar du... Rest my case. Ja, Han har så rätt. Ja, då har vi det. då stämplar vi in det och så tittar vi hur det går. Ja, men alltså jag tänker på här i teamet.
undrar om det finns några såna här par i världen. Släpp mig du ska i påslag. Det har jag svårt med själv utan att hålla någon i handen. Så tar vi den här. Kanske lite äldre och... Jag var i öppningen. Här. Fan vad stressad jag blir nu. Det har gått 2 minuter. Nej, vad sa du? Har du 2 minuter kvar? Nej, det har gått 2 minuter. Ni är alltid i världen. Verkar det som. Men vad i helvete? Det känns som du valde rätt häst den här gången. Så och så. Så, och sen kan man göra så här, för att det här är så här hösthotellet. Nu! Titta! Nu ska vi bara knö in den skiten. Ska nu ut lite i hörnet där kanske? Så. Okej, så. Och så lite symmetriskt kanske. Hur går det för dig? Man får bortse från leran antar jag. Det är ju inte hotellstandard. Så. Oj. Åh, vad skönt. Godnatt älskling. Tack för idag. Bra jobbat. Jag bedömer bäddningen som godkänd. Strålande. Vi hörs då. Ja, fint. Ja, jag vill inte säga för mycket, men hotellstandard. Jag vet inte riktigt hur du kunde godkänna det där. Det här hotellet vi inte jag bor på i alla fall. Nej, jag tyckte det var lite mer tonårsrum över båda lagen faktiskt. Nej, förlåt, jag är den första att be om ursäkt. Jag var lite väl... Generös. Lite väl generös. Ja, det tycker vi inte om. Nej, jag ber om ursäkt som sagt. Men vad har vi för resultat här? Ja, då blir det då 3 poäng till Kodjo och Bianca. Och så Kalle då som gissade rätt. Ja, 3 poäng där också. Hörrni, vi ska gå vidare. Fram med popcornen, för nu är det dags för film. Ja. Yo, what up, homie? Ja. Där var den. Test 666. Satans. Spela in en skräckfilmstrailer där valfria mejeriprodukter ingår. Du har 1 timme på dig. Bästa film vinner. Din tid börjar nu. Ja. Yoghurt, mjölk, filmjölk, gräddfil, crème fraîche, mozzarella, ost, kvarg, riven ost, keso. Jag är ensam tjej i stort hus, så jag har ju väldigt bra förutsättningar. Ja, vi har 5 trailers här som vi ska bedöma vilken som är bäst. Och här vill inte jag riktigt sätta poängen själv, utan jag tänkte kalla in en expert. Så välkommen in SVT:s filmrecensent Göran Everdahl! Ja. Hej! Hallå, hej! Välkommen till Bäst i test. Har du sett mycket skräckfilm i dina dagar? Jag har sett massor med skräckfilm. Alltså, i och med att det är en härlig sak att få betalt för att se på film. Men just skräckfilm, det var sånt där jag fick tvinga mig till. Men nu är jag i och för sig ganska hårdhudad efter alla år. Men en riktigt bra trailer till en skräckfilm, vad ska den innehålla? Ja, först i det här fallet mejeriprodukter. Ja, det stämmer. Ja. Riven ost och dylikt. Gärna blod eller yoghurt i det här fallet. Ja. Okej, vem börjar vi med? Jo, Bianca, du sa någonting om en ensam tjej i ett stort hus. Så vi börjar väl med det. Du är helt ensam i ett gammalt hus. Hallå? Du har just slutat med mejeriprodukter. Jag har slutat med mejeriprodukter! Du får ett offernattlinne. Inte offernattlinnet. Nej. Åh nej. Åh nej. Och ser lite sådär hemsk ut. Ser ändå så här lite hemskt ut. Men ändå så här lite gullig ändå liksom. Av någon anledning springer du ut i skogen och kräks över en kamera. Förgås av laktos. Har du en kort kommentar där, Göran? Det enda jag har emot den här trailern det är faktiskt titeln, Förgås av laktos. Det känns inte riktigt som att tillräckligt otäckt. Men trailern i sig är ju liksom kanon. Massvis av skräckeffekter, framförallt massvis av mejeriprodukter. Så att det är vad man behöver. Jag försökte få med alla. Och jag älskar den här skräckfilmslogiken att
Det hälls mjölk över ditt huvud. Var kommer den ifrån? Vad spelar det för roll? Det är en skräckfilm. Vem tar vi härnäst? Då blir det Kodjo. Det är så vackert. Inget kan ju gå fel. Vad var det? Jag ska gå naken ner och kolla. Fel mjölk! Mjölk! Boom! Bonjour, je m'appelle crème fraise. Crème fraise, lämnar du mozzarella på dagis? Oui, chérie. Hallå? Irs jagur, kvardjur. Ja. Det här tyckte jag kändes lite tjeckiskt 70-tal, ärligt talat. Vad tyckte du? Ja, ditt konstnärliga val, att man ser dina händer och du gör rösterna, det är lite vilse i pannkakan, vilket inte behöver vara fel, men just skräck. Men jag ska säga att jag tycker det är den bästa titeln av dem allihop. Kvargtimmen. Och 3 utropstecken, det är ingen tvekan om det här är verkligen kvargtimmen. Jo, då sagt det. Jag tror vi går vidare. Vem är det härnäst? Vi kollar på Pias trailer. Det finns platser där inget ont kan hända. Det finns mejeriprodukter man tror är goda. Men är du säker? The feeling kommer nu. Var den här tillräckligt läskig? Jo, jag tycker framförallt så gillar jag att den har en liten historia. Alltså den går från ett tillstånd till ett annat. Det finns det här lite smygande. Jag gillar den. Den levererar. Okej, bra. Vem säger vi härnäst? Då har det blivit dags för Kalles filmtrailer. Ja. Vad tror du då? Finns Café O'Learys? Jag vet faktiskt inte. Det är så att vi är vilse bara. Vi har gått vilse. Jag vet inte att vi är vilse. Åh nej! Café O'Learys! Och det är mitt fel att vi är här. Frusna, jagade. Ja, det här påminner väl om en befintlig film också. Blair Witch Project. Nu, jag har en stor invändning mot den här trailern och det är att Café Olé är inte en mejeriprodukt. Bra att du sa det. Oj! Så att det är min stora invändning mot det är mozzarella, riven ost. Det är lite riven ost, det är sant, men den heter ändå Café Olé. Jag tror att utomlands kommer den här funka jättebra. Eller hur? Ja, vi har sparat en film till sist. Och det är demonregissören Claes Malmberg. Ja. Det där kan inte ha varit första gången du spelade en galen ko, eller? Nej, det var rollen i sig själv hade jag inte svårt att tränga in i, som jag brukar säga i skådespelarkretsar. Men det här var ju ett försök. Vad var det för horn du hade? Var horn? Horn? Det var 2 bananer. Jag kan visa bilder. Det var en cykelhjälm med 2 bananer som har tejpats fast bara. Genial. Magi. Ja, jag skickar in den i prispotten. För det här är fina grejer. Jag gärna det. Nu börjar det bli ett riktigt fett bord här. Men vad tyckte du om själva trailern? Jo, jag gillar den. Jag kan säga att det saknas ju inte originalitet. Tack. Jag har aldrig sett en grön mögelost attackeras i duschen av en man iklädd koddräkt.
Jag säger om er allihop att jag är otroligt imponerad på att det här tog en timme. Alltså om man tar den där Psycho-scenen, Hitchcock tog en vecka på sig. Bra. Och det blev ungefär samma resultat kan man ju precis. säga. Han tejpar fast Men en banan på... om du nu ska sätta betyg här 1-5 på de här trailersarna, hur blir din bedömning då? Ja, alltså, Kalle hamnar då på 5:e plats. Men det för att jag saknar mejeriprodukter. Jag känner jag går enligt regelboken där. Och sen på 4:e plats, Kodjo. Va? Ja, Jag trodde att du tittade på kanske Claes. Ja, nu kanske för en gång skulle någon som inte tittar på mig. De där händerna var för distraherande för mig. Okay. Nej, men det köper jag. Och sen på 3:e plats, Claes. Det är ändå ett fall framåt för mig här idag. Så tack Göran för att du kom in och räddade mig. Tack så hjärtligt. Tack. Jag är nöjd med det. På andra plats, Pia. Tackar. För Rosemary's Baby-bidraget. Ja. Och Bianca, 1:a plats. Jag kan säga att din trailer med Kodjos titel, det hade varit perfekt. Ja, tack. Men tusen tack Göran för att du kom hit. Göran Everdahl! Tackar! Det här måste jag kasta om det lite grann i tabellerna. Hur ser det ut? Då ska vi se, med de här poängen tillagda så har vi en ledare ibland oss och det är Bianca på 23 poäng. Därefter har vi Kodjo på 21 poäng, Kalle på 19 poäng, Pia på 18 poäng och här kommer han, stickar 10 poäng, Claes. Tvåsiffrigt. Nu är jag på gång. Ja. Då går vi vidare. Det har blivit dags att spela skägg. Claes, kan du ta och läsa det här medan våra medverkande kommer in? Ja, jag kan försöka, men jag har inga glasögon här så att jag får... Ja. Vad fan står det? Läs du det istället. Framför er ser ni 15 skäggiga män. De kommer snart att presenteras. Memorera deras namn. Efter det ska var och en av er namnge 3 av oss slumpmässigt utvalda män. För detta har ni 15 sekunder var på er och varje rätt namn är värt 2 poäng. Man kan alltså få 0 till 6 poäng. Så här är du chansen, Claes. Vad gick det ut på? Ja. De här männen heter olika saker. Ja, det förstår jag. De kommer i tur och ordning berätta vad de heter. Ja. Då ska du komma ihåg vad alla 15 personer heter. Ja. För sen säger jag att 3 av dem ska komma fram och då ska du säga vad de 3 heter. Klarar du det så får du 6 poäng. Okej, är ni beredda? Ja. Då kör vi. Nummer 1. Jonas. Hej Jonas. Jonas. Nummer 2. Dragan. Jonas Dragan. Nummer 3. Lars-Åke. Lars-Åke. Hej Lars-Åke. 4. John. 5. Christian. Nummer 6. Jack. Nummer 7. Robin. Nummer 8. Andreas. Nummer 9. Tommy. Nummer 10. Abdallah. Redan helt slut i huvudet. Nummer 11. Joel. Nummer 12. Jimmy. Nummer 13. Fredrik. Nummer 14. Marcus. Och nummer 15. Karl-Johan. Herregud. Nej, men det här är inte möjligt. Jag kommer inte ihåg någon. Håll käften, fråga vem var de heter. Vi börjar med Bianca. Det här är fruktansvärt. Kan jag be nummer 5, 10 och 15 gå fram och ställa sig på märket? Vad i vittom? Okay. Vad heter dessa 3 personer? Okay. 5 först. Fan, har de inte så bredvid varandra? Jag kommer bara ihåg. Vad heter 5:an? För lätt. Åh gud vad lätt det här är. Åh, det är så lätt. Ja, det är så lätt. Allihopa. Då får vi be om ett svar. Då vet de lättaste. Marcus. Johan. Marcus, Johan och Karl-Johan. Var det något rätt? Vänd era skyltar. Karl-Johan, det var poäng. Ni kan gå tillbaka. Då har det blivit Kodjos tur. Kan jag be nummer 4, 9 och 14 att skriva fram till märket. Kodjo, vad heter dessa personer? Christian, Tommy och Jesus. Christian, Tommy och Jesus. Var det något rätt? Tommy var rätt.
tillbaka till era platser. Har det blivit dags för Kalle. Ja. Kan nummer 3, 8 och 13 Nej! få fram till märket? Men 8 tänkte jag under, men jag räknade upp så tänkte jag så här, 8 kommer jag inte ihåg. Och så var det honom jag fick. Ja, det blev det. Jag kan ingen av de här. Vad heter de? Ingen... Jag kan. Vet du ingen? De här kan faktiskt jag. Är det sant? Ja, jag kan. Jag kan de här också faktiskt. Jag kan ta dem. Hur kan alla kunna de här? Det här är ju en klassiker som Jonas, Lars-Åke och Ronaldo. Från vänster till höger, Jonas, Lars-Åke, Ronaldo. Ja. Var det något rätt? Nej, men där var Lars-Åke. Nej! Ja, då kan ni inte jag gå tillbaka. Då blev det 0 poäng på Kalle. Då har det blivit Pias tur att memorera skägg. 2, 7 och 12 kan gå fram till märket. Men det är ju mina 2, fan 7. också. Så det har jag känt med alla hittills. Det var ju de jag bestämde. Du sa jag skulle ta Då 3. ska Pia... Ja, det är ju de 3 jag tog. Ja, det var jävla otur. Pia, vad heter de här personerna? Vänster till höger. Nu går det undan. Någonting på A. Ali, Robin och Sven-Åke. Var det något rätt? Ja, men Robin var rätt. Robin! Ja, det ska du ha. Ni kan gå tillbaka. Det blev då 1, det vill säga 2. Får jag poängtera en sak nu? Att jag har fått stå och vänta jättelänge. Faktiskt här nu. Så att jag har ju hunnit glömma vad alla heter under den här långa perioden. Men du står också närmast så du ser ju bäst. Ja, det har först, du rätt. först i alla fall. Jag ser dem först. Då har det blivit Claes tur och då tar vi fram de sista. Det är nummer 1, 6 och 11. Då undrar jag, Claes, vad heter de här 3 personerna från vänster till höger? Den första var ju först, så det borde du komma ihåg. Varför måste jag komma ihåg den? Ja, han var först. Det är rätt namn. Det finns ju ingen logik i det överhuvudtaget. Men jag säger Marcus. Marcus. Och sen säger jag... Alltså jag tycker det är väldigt pinsamt samtidigt att inte kunna deras namn. Jag är så väluppfostrad så jag vill be er om ursäkt. Ja. 11 heter Joel. Okej, that's it. Då vänder det, om det var något rätt. Joel, det var poäng. Då kan ni gå tillbaka. Då var det poäng till Claes också. Ja. Så Babben, då har alla avlagt sina svar. Jajamensan, det är så man spelar skägg. Och jag tackar våra skäggiga män, må er växellådor aldrig sakna olja. Ja, det där var en ganska lurvig final, men jag misstänker att vi har ett resultat efter den. Då ser det ut så här, om vi tittar bakifrån. Där har vi Claes tyvärr, men så blir det ibland. Sen så har vi Kalle på 19 poäng, Pia på 20 poäng, Kodjo på 23 poäng, men Bianca vinner på 25 poäng! Yay! Starkt! Kom Bianca, här, ta för dig. Ta för dig alla grejer. Jajamensan, och vad har vi då lärt oss idag? Jo, vi har lärt oss att har man inga horn så går det lika bra med banan, och palpera är bara ett tjusigare ord för att hafsa. Och Bianca hade lite problem med att få sönder bubblarna, men sen bubblade hon upp till ytan och tog hem en betryggande seger i Bäst i test. Tack så mycket för att ni tittade och välkomna åter. Adjö! Tack så mycket. Tack.